Ah, de boa. Daar hebben we naar een poringje. Met nabestaltje toch? Nog op het poringje sliert niet nu om voor in je een första boeien. Och det är fortfarande hund nummer ett som leder när de är på bortre rakan. Och båda driver ut sin ledning. Och in genom sista böj. Fortfarande hund nummer ett före 3 och 4. Och in på upploppet här så kommer det där så 1, 3, 4.